Orca intro. Losing you, they smile on my face.
Torsdagskväll i Skövde. Fem datorer med möss och skit var allt de behövde. Tidigare hade de nämnt upp till rätt så bra resultat. Mosat på CB och byggt upp en massa internethat. Vi är lika bra på LAN. Vem var det som sa? De spelade två matcher, sen åkte de ut. Det kan inte vara lätt att vara internet. Svek och grabbar, vad var det som gick så jävla snett? Hade ni otur eller är ni bara internet?